Nästa steg är att placera ett foto i nyckelhålet. Och jag laddar ner ett foto från Pixabay-sajten och sparar det på desktopen. Och jag börjar med att öppna, väljer skrivbord och hittar Room där. Nu kan jag markera allt och jag kopierar eftersom jag har två separata bilder. Och den här bilden ska kopieras och klistras in i den här bilden. Nu markerar jag bakgrund, väljer klistra in på plats. Därefter ska jag skala den en aning. Jag tar tag i kanten och håller ner Shift och i mitten finns flyttningsikonen. Jag tar en flyttningsverktyget och justerar bilden en aning. Nu är den ännu flytande och jag ska alltså fästa och göra den till en del av bakgrundslagret och det gör jag med ankarverktyget. Nu sitter den fast i bakgrunden.